Tjena, jag kom på en affärsidé. Att ta sådana här longanfrukter som finns på så här konservburk, stoppa det i en skål och hälla i is. Den här kommer i en sorts fruktsirap, de här, det är som cocktailfrukter. De är skalade så man kan äta dem direkt. Så man bara häller upp det i en skål och häller på en hel sån här med is. Och sen serverar man en sån här skål och man kan äta det med sked. Och typ istället för glass så får man sötfruktsallad typ med is. Jättegott. Det här skulle man kunna sälja på stan i en skål. Fruitbowl, fruktskål typ. Istället för glass. Så det är väldigt läskande gott. Och ja, inget fett. Däremot är det ju sött. Men ja. Lite nyttigare och godare alternativ. Jag tror man skulle kunna sälja en sån här skål för kanske 70 kronor eller 50, 70, 80 någonstans där. 70 kronor kanske. Och en sån här kanske kostar 30, 40. Men kanske går att importera för halva priset eller något. Skulle säkert kunna bli populärt.